13 och 31. Vad kan du multiplicera ekvation 1 respektive ekvation 2 med om du vid additionen vill eliminera eller få bort externerna? Vi tar A först. Som ni ser, för att få bort externerna, så i ekvation 1 vi måste multiplicera med 3. Eller negativ 3, det är också okej. Och i 2:an, om ni har multiplicerat med 3 så ni måste multiplicera med negativ 5. Om ni har multiplicerat med negativ 3, det måste vara 5. Så de blir 0. I B, yttermerna ska ta bort. Och det här har ni bara en möjlighet, därför de är redan positiv och negativ. Så är vi närmaste är 12 del. Så har jag i ettan, skulle multiplicera den med 3. I tvåan, jag skulle multiplicera med den med 2. Så blir de 12. Då blir det 12 och då blir det 0. Så positiv 12 och negativ 12.